Nu står vi på kyrkbackan i Kvevlax. Och så ska vi få till ateljésvalan. Och varför vi ska få tid är för att Karl-Göran Österbacka håller till ett här. Och han har vi utställd i kulturfönstret Petalax. Så nu ska vi få se hur han har det i sin snickarbord. Nu har vi kommit oss från kyrkbackan och hit till ateljésvarven med Karl-Göran Österbacka. Så nu får du berätta lite hur du har kommit dig in på det här antibörjsvarv och lagt de fina tre saker. Ja, jag började väl till jag var tonåring egentligen. För att morfar min hade snickarier på gården. Och han var ju föreståndare för slöjdskolan då. Och det här, då han var pensionär så svarvade han båtrattar för att han inte tänkte gör. Och, men då fick han så sjuka händer så att då ville han att jag skulle börja svarv. Sedan har jag hållit upp ganska länge kan man säga för att jag har ju varit i jobb i 30-40 år. Och det här, jag har jobbat på ABB. Och då har inte varit så mycket svarvas. Men på 90-talet så återupp då jag svarvade sig på nytt och det där började se hur det skulle fungera. Ja. Så då har vi som en hobby nu då, eller är vi på heltid? Nå, jag har ju nog annat att göra. Jag ska ju underhållas till uthusen och huset och så började jag spela klarinett och jag varit pensionär så att jag sysslar jag med då. Ja, jag förstår då har vi en hel del utställningar. Var har vi utställningar för? Du var ju i Petalax kulturfönster men du har varit på andra ställen. Då. Ja, första hade jag gjort i Kvevlax Powerbank i fönstren där. De hade hantiden utställningsfönster. Och sedan hade jag i Korsholms kulturhus en utställning och på stunden så var det i konstrundan två gånger. Ja. Som sagt Petalax i Pormo har jag varit och så. Hur är det med den här konstrundan? Kommer det några mycket folk och titta? Ja, vi var över 100 år nu i höstas. Ja. Så att det var ju riktigt bra. Ja. Jo, nog mycket. Jo, de var väldigt intresserade de flesta som var här. Ja. Varifrån får du din inspiration till att göra all det här fina sakerna? Ja, alltså det är svårt att säga denna, men jag var i snickeri sedan barn eftersom vi hade snickerier på gården. Och det är väl på det viset som jag startade, antar jag. Ja. Och sedan har jag varit inspirerad av att det är olika mönstren i trä och formerna som man kan få i trä. Jag brukar kalla utställningen för former i trä, så att det är väl kanske kärnan i. Har du några favoritträslag som du arbetar mest med? Nå, egentligen inte, men att det mesta har jag väl kanske i björk skulle jag säga eftersom att det är ju mest allmänt med björk så att men nu svarvar jag det mesta nog som finns eller egentligen så får jag ju väldigt mycket träslag eller träbetar utav vänner och bekanta så att ja det har varit som känd här, allihop vet att du gärna tar emot. Ja, här är gärna ner en hagtornsmasur som var på en hagtorn. Stammen gick på här viset och så var en stor masurknut på handen han har växt upp. Och det är ju ganska ovanligt. Ja. Det var morbromän som hade han klippte det, hagtornsboskan och det här.
kan du berätta hur du får det så det slätt och är ju som det skulle vara lacka? Jag har ju svarvat ganska slätt för det första och polerat med eller putsat med sandpapper dessutom. Och så sätter jag på en olja som heter Danish Oil. Och är flera lager utan det är en hartsolja i denna. Mm. Och jag sätter flera lager utan denna oljan och polerar varje lager. Ja, här har vi några riktiga konstverk som är som små glas eller vad man ska kalla det. Du får berätta och du har gjort det, du har lagat det här nu. Ja, den här så jag är på här viset, eller allihop egentligen. Jag börjar ju först med ett stycke och så börjar jag. Jag svarvar först, vad ska vi säga, yttre konturerna av det. Och så svarvar jag, ja jag har fast han jag stycker in i en tjock innan jag är igen den. Och det här, så börjar jag svarva från här, många sidor. Och svarvar ungefär så det är långt, kanske i ändan ungefär. Och lägga det färdigt också. Polera det och lägga det färdigt. Han ger inte behandla utan hejennan i björkbit. Och så svarvar jag inuti och svarvar det färdigt. Och så att jag får hela hejennan färdig svarva. Och så börjar jag svarva han ger betant och längre och längre. I åt avancera liksom mot tjocken. Och svarvar det färdigt hela tiden och polerar det. Så att småningom så det kommer ungefär hienna så då var han så svag så då hals inte eller ungefär hiennan. Då måste jag sätta fast den i agendan också. Och så svarvar jag då en liten beta i gången tills jag hör kommer hiennan och får han färdig på det viset. Händer det nog ofta att det misslyckas då går? Nå, nu kan det ju hända. Ja, så är det bara till beröm då. Ja. Ja, jag hörde det här tre slag i valnöt du fick komma lång väg ifrån. Du kan ju berätta hur det kom sig att du fick det. Ja, vi hade några släktingar här från USA, från Seattle och söderifrån. Och de såg att jag höll på att svarva så då var de intresserade. Och då de kom hem då så skickade de ett paket åt mig. Så plötsligt fick jag 20 kilo på posten. Ja. Tre. Och det var valnöt och sykomor som jag fick. Ja, jag undrar just vad tullen funderat och kommit stort. Ja, jag vet inte vad det är. De kommenterar inte överhuvudtaget. Så jag vet inte vad det är. Han var lite matt på ytan. Han är nog polerad med Danish Oil han gennan också. Men att tydligen så försvinner det liksom på ytan. Ja, när jag rinner är jag väldigt blank. Ja, det är inte jag. Kommer jag åt luften lika bra, eller jag är inte avdunstad kanske lika bra. Ja, då har jag gjort mycket små saker och fin lir, men den här var ju verkligen stor och ståtlig. Ja. Vad är det här laga av för tre slag? Det är lärk. Det var ett trä som växte i trädgården. Men det började skymma så väldigt så jag var tvungen att titta ner där. Så hejennan har växtit på hejeviset kan man säga. Alltså trä har varit
kärnan i gas och denna. Och så är det barchen igen på båda sidorna. Så att det är liksom bredden på träet som man ser på det viset. Så. Ja, det var väldigt fint att lämna och vad som håller till det, ja, tycker jag. Jag planterade dem själv en gång i tiden att jag lärkte. Ungefär hur gammalt var det här träet? Ja, vad kan det vara? Nu är det ju över 50 år. Ja. Ja, det här var en intressant pjäs. Mm. Och har du fått det så det spiralformat? Ja, den är gjort på så vis att jag sätter fast det stycke i tjocken på höger sidan. Och så börjar jag svarva då från det hållet. Svarva färdigt. Både utvändigt och invändigt. Och så det långt till det här skarvet så att säga. Och, eller inte ena skarven alltså. På det här stället så byter jag angreppspunkt på det här stycke. Så att angreppspunkten eller centrum igen så är denna. Så svarvar jag en liten beta färdigt, polerar och putsar, byter angreppspunkt på nytt och likadant igen flera gånger tills jag har fått och tills jag kommer igen och då har jag hela koppen färdig. Tar det länge? Det tar ganska länge till att ha denna och man måste vara ganska försiktig för att inte verktyget ska slinta åt något håll. Ja, eftersom jag kastar ganska ordentligt om man svarvar så man ska vara ganska stadig för att få till det kärren ordentligt. Men tar du laga nu som till exempel det här, är det något du måste göra på en gång eller kan du som hålla upp och fortsätta en ny dag? Eller? Han ger svarva i torrt virke i perträra igen. Så han kan jag lämna. Jag behöver inte svarva färdig, men jag har nog svarva på samma gång. Det är bäst för att är alltid han risken att det drar sig. Nej. Men att det är inte så stora risker eftersom jag ändrar angreppspunkt och svarvar varje fas färdig. Ja, du sa annars för att du använder ofta vått virke eller färskt virke och du svarvar. Numera så använder jag mest färskt virke, trä. Mm. För att jag har flera fördelar. Dels så är det mycket lättare till svarv och för det andra så dammar det ju, undviker man det dambe som annars är besvärligt. Centrum. Ja, då ska jag råsvarva gärna först så får den ungefärligt i den form som jag vill ha den. Skapar varvband.
får börja med 20% till den. Jaha. Kärnan är 30. Det var fuktigheten här på. Va? Det var fuktigheten. Fukten, ja. Som sagt så råsvarvar jag här först. Nu. Då har jag. Har jag verktygen igen, men beroende på vad jag svarvar så kan jag välja olika verktyg. För att få han det i form så har jag ett oljeverktyg som en kar som heter David Ellsworth har designat eller tagit fram, en amerikan. Som har jobbat mycket med svarvase. Och jag har en speciell slipning igen. Så, ska börja med igen. Där, nu är den råsvarva stort sett. Då svänger jag om man och sätter fast den i tjocken till den. Så det betyder att jag i Spåne ska man vara observant med. Jag brukar vanligen ha en plastduk här så att inte kommer några rostfläckar på han. Så vad svarar vi på? Prismat. Det där får jag en rostfläck. Mm. Vad är det för sorts svarv du har då? är en amerikansk svarv som heter Jet. De har mycket verktygsmaskin. Eller för träbearbetning och stål. Så är det en importör i Helsingfors som jag köpt den. Och tillräckligt liten. Ja, så det är bara att köra bort den. Det är tjocken så nära ändan som möjligt så att jag kan stå och jobba på sidan eller framför svarven. Så lägger han det igen. Det är nästan bara vattnet igen nu så bäst att dra åter så att den lossar.
han har börjat torkrejat, det betyder att han ändrar form. Så länge svarvar så hindrar han ändå så det är mycket form så att han det var rund där svarvar yttre dimensioner och sedan där svarvar där in så hade han hindrat ändå sig till så att han var på det viset. Men nu när jag lägger vattnet på så håller han formen. Jag har sandpappren i olika fack, här grövsta och så var det finan och finan. Grövsta är 80 och finast är 2500. Så när man kommer igenan över 1000 då börjar det blänk när man polerar det. Men det ska ju vara torrt då förstås. Så att nu tar ni så det är långt så tar det här lindar jag innan i tidningspapper och en påse. Och det här så får den tork långsamt i några dagar eller en vecka. Beroende på hur tjocka ni är. Jag torkar ganska snabbt tror jag. Och sedan tar den att torka så då polerar du ja. Det sista. Precis. Han ändrar formen lite, men det brukar nog gå till slip lite och det här är det sista. Ta bort det sista. Här har jag en. Det är alltid trevligt att ta upp det här paketet och se hur det har varit. Det är liksom överraskning. Man kan inte bestämma på förhand hur trevligt det ändrar sig. Det kan ändra sig vart som helst. Så det är nog en likadan ungefär som och hur länge han det torkat? Han har torkat kanske en vecka drygt. Vad var det för material du hade? Det är alm. Så han är ganska stabil han igen, han har inte ändrat sig mycket. Lite siman att han har dragit ihop så denna. Han är stammen eller kärnan som gas och denna. Så att det är liksom halva, utan halva trä. Men då du tar det betan och svarvar in skor, ska det vara sväng på något visst sätt? Nej, man kan nog svänga dem. Om man ser så det så har han ju nog, så han ju oval så denna nu nog så att då jag slipar, finslipar och polerar så måste jag köpa ganska låga varv. Så det tar ju ganska länge till polera dem nog så att. Det var ju jättefint mönster på en del. Och så brukar jag sätta han det till sist och så sätter jag han det Danish Oil Heart Solution på. Och då får man. Eller så kan man lägga matolja eller en typ av matolja som man kan ha som salladskål om man vill. Han har inte ändrat mycket. Han är ganska. Så han det går bra till puts nu. Det var något fint i det när han tyckte det var färdigt. Och så får man fram i mönstret betydligt bättre om man sätter han det oljan på. Det var liksom mörkare till igenan och hejer var ljusare så att. Men då är så det hård ut och då svarvar. Är det inte lätt att det går sönder då? Nej, det beror på material förstås. Men vanligen så går det nog bra. Man har ju ganska högt varvtal på så att det är. På det viset går det bra. Det här är viktigt att man vässar det igenan och får han det speciella formen som man vill ha. Och det här ofta behöver man väss verktygen flera gånger för att man svarvar på samma styck.
Speciellt om det är torrt virke så sliter det mer. Beroende på material och vad är för virke så en del material så sliter det inte så mycket som annat. Så jag kan visa hur jag vässar det i verktygen. Och så är det vattenslipning. Så det betyder att jag behöver inte använda höga temperaturer. Han det tredje parametern här så han bestämmer vad det ska vara för avstånd till slipstenen. Inte riktigt, men ganska. Nöjter man upp det här järn inte sist och så man måste köpa nya? Det tar så lite här igen. Det använder han ju våtslipningen. Så att det nöjter väldigt lite för jag har ju det samma inställning. Alltså tar det ytterst lite. Skulle man ha en under het slipning så tar det mycket mer. Men jag tycker att han gör våtslipningen är betydligt bättre. Så får man en mer exakt då, på det vis. Ja, vi får tack för oss. Det har varit en intressant eftermiddag till sig allt. Mm. Allt vackert som du lagar här. Jag får tack själv för intresset. Så kanske ni var inspirerande och beredda på svaret kurs. Får jag hoppas att de får en inspiration. Ja, tack. Mm.